lycka sig med sitt liv, men inte i Normans fall då med döden. Jo, alltså förändras förhållningssättet till döden, jo, men i takt med här, att man åldras. Barnet som kommer som får honom att bli lycklig och vara ute och fiska och lära sig slang och han får en ny vokabulär. Och det gör att han livar upp kolossalt och känner att han kan gå vidare. Mm. Och det gör ju att Chelsea känner att det där kontakten som han har med den här styrsonen plötsligt på en sommar, den har inte hon fått på hela sitt liv. Så hon blir ju väldigt svartsjuk på det här barnet och väldigt ledsen och arg också på pappan. Och det är det som gör sen att de kommer till det här att hon ändå måste ta tag i att prata med pappan som hon aldrig har gjort. Hon har nog aldrig riktigt pratat med sin pappa och det är det hon gör. Men den här pjäsen, hon har ju många år på nacken. Tror ni att det är speciellt för den tiden, den här relationen mellan barn och föräldrar? Har det förändrats, tror ni, med? Det kan man inte säga. Jag tror att det har förändrats. Ja, det är mycket som har förändrats i relationer. Det är den där mellan gamla generationen. Vad kan han ha född nu då, Norman här då? Han är född början av 1900. Mm. Det är säkert en annan inställning till både till barn och precis och sin egen papparoll. Och med många läst mycket nu om de här killarna, 80-talisterna som är hemma med sina, eller 70-talisterna som är hemma med sina barn så länge de bara orkar. Det är en sån stor, och det är ju Sverige. Det här var ju USA och slutet av 70-talet och det var östkusten och det var liksom lite överklass på den, alltså i amerikansk överklass östkust, och han är professor och man hade ett visst sätt att leva, ett visst sätt att se på, var det väldigt olika nu tycker jag. Sen handlar det naturligtvis mycket om olika individer också. Men, säkert. Men jag tänker också när ni då hittar varann i pjäsen här, så ska man säga att en sentens i pjäsen är att det är aldrig för sent att reparera relationer, hur risigt den har varit. Det kan man nog säga. Ja, det kan man absolut säga. Man får passa på att försöka reparera innan det är för sent snarare kanske. Innan det är för sent, ja. Det är nog också ganska viktigt att tänka. Ja. Ja. Det är en väldigt söt pjäs. Ja. Den är väldigt varm och kärleksfull. Hans grubblerier över döden där, även om det förändras under pjäsens gång. Alltså förändras sättet att förhålla sig till att livet är ändligt i takt med att man blir äldre, Meg? Ja, ska vi göra det? Ja. Nej, men jag är så här lite stoppa huvudet. Jag säger nej, det där ska jag tänka på sen. Ja. Men det är klart att det kommer när man blir äldre, så tänker jag, men nu måste ju snart ta slut. Och jag är inte som Norman, jag är inte så där. Så att jag hela tiden jag tänker, ska väl dö, men inte idag i alla fall. Men det ligger en rädsla för döden i det när du säger att du stoppar huvudet i sanden? Alltså, nu ligger en rädsla för döden i det när du säger att du stoppar huvudet i sanden? Det gör det säkert. Det skulle jag tro. Hur mycket pratar man om det i kretsar omkring dig? Ja, svårt att säga. Jag har ju haft, precis som Ettel, haft döden in på mig ganska mycket. Och ja, jag har väl känt att också som jag säger här, att det var inte så farligt. Det var inte så skrämmande. Men tror du, Ann-Sofie, att olika generationer ser olika på döden? För säger Meg att hon stoppar huvudet i sanden, så kan man ju verkligen göra det om man är 25 år yngre eller vad du är. Jag tänker. Ja, nej, alltså jag tror att förutom att det finns människor som är 20 år som tänker väldigt mycket på döden också och är yngre. Men just det här normala krishanteringen så att säga av det här att man blir äldre. Jag tror att jag själv tänkte ju aldrig på döden förrän jag var 40. Då började jag tänka mellan 40 och 40, jag är 45 nu. Så mellan 40 och 42 tänkte jag varje dag på döden. Men det tror jag också berodde på min livssituation, men också att jag blev, alltså att jag blev äldre, men också hur mitt liv såg ut och allting dog igång. Ja, men 40, det är ju väldigt långt kvar. Men nu tänker jag inte på döden när jag är 45, och det borde jag i och för sig göra då, i och med att det är närmare. Det låter som man bör hoppa över det där året mellan 40 och 45. Jag tror att det kanske var en personlig sak, men jag tycker att det är ganska viktigt att tänka på den. Att den finns närvarande fast den inte behöver vara negativ. Att man tar vara på allting, alla relationer och barn och vuxna eller föräldrar och livet. Och att den inte blir så rädd eller läskig sen. När man... Och att vägen dit blir så behaglig som möjligt. Och det handlar naturligtvis väldigt mycket om relationerna, inte minst till sina barn. Vad har ni förresten för relation? Meg och jag, privat. Hur spelar ni en legendar? Vi ses hela tiden. Vi är kollegor.
Ja, nej, men mor och dotter på scen. Ja. Ja, mor och dotter på scen. Ja. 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 Men hur är det att spela med en legendar som har stått 50 år på scen? Det är faktiskt ganska fantastiskt. Ja, men det är jätteroligt. Det är otroligt proffsigt och ödmjukt. Och för mig är det alltid att man börjar om på nytt. Ja. För varje ny uppgift så är det som att börja från början igen. Är det så varje gång för varje pjäs du? Men det är klart att det man har med sig, det kommer väl fram på något sätt. Ja, men Gud, det gör det ju. Det är väldigt roligt. Du är ju otroligt förankrad i ditt yrke. Det känns ju på en gång. Jag har spelat teater sedan jag var 4 år. Men Sofie, hur märks det? Ja, det är en självklarhet bara. Att från dag ett så känns hela du på något sätt, förlåt mig, nästan förklar faktiskt. Fast du är så öppen för nya. Du lär dig. Berätta för mig hur den är. Som jag upplever dig, inte som du är. Det ska vi prata mycket mer om kvart över nio, för mig ska sitta kvar. Men jag måste bara fråga, vem ska se den här pjäsen? Alla. Den sista sommaren. Vem ska se den? Vem är den till för? Vem ska se den? Kanske, det kanske inte är så här från minsta barnen, men från tonåren. Nej, den är så allmänmänsklig och med en sån oerhört kärleksfull. Man tror kanske att man kommer på en komedi så här lite lätt och men tillgängligt. Men det är inte alls. Det är alltså oerhört många nyanser och skiftningar i texten. Så att man kommer att bli väldigt förvånad och överraskad över det. Premiär alltså på fredag på Stockholms stadsteater. Ja.